Hej, jag heter Johan Thurberg och jag är biskop i Lunds stift. Och jag heter Katarina Thurberg och jag jobbar som psykoterapeut. Och vi ska prata om delande. Jag vill prata lite om delande utifrån att man kan dela sitt liv med Gud. Och jag tänkte berätta lite grann hur man kan berätta om sitt liv med en terapeut och berätta sin historia, och att det kan vara helande att få berätta sin historia. Après des mois de labeur, de fatigue et de panique,